Senaste uppdateringen från Sagåsens migrationsförvar befinner jag mig just nu. Och bakom mig här i den lokalen, där sitter det nu ett tiotal personer från Afghanistan som ska avvisas dit idag. Och jag har fått reda på att deras plan kommer gå idag klockan 22.00 från Landvetter. Och det är ett tiotal ungefär. Och det här är just nu ett PL24-område, vilket innebär att polisen håller på att spärra av. Och de bestämmer vilka som kommer komma ut och in här. Jag ska vända på kameran så ska ni få se lite. Här håller polisen på att spärra av då. Och här ser vi också då hur det har kommit lite personer som tänker protestera mot det här beslutet. Och om en timme så kommer det komma representanter från polisen som jag kommer kunna prata med då. Presstalespersoner. Men det är läget just här nu på Sagåsen, strax utanför Göteborg. Följ min sida så ska jag vara här och uppdatera vad som händer under dagen.